särskilt höga tankar om mig att du tror att jag skiter i dem och hur det går för dem. Det gör jag inte. Men jag känner dem. Jag visste att det skulle sluta så här. Här lever man efter sina egna lagar. Det kanske inte den bästa av världen, men den fungerar. Och den fungerade tills du kom. Jord skall du återvarda. Jesus Kristus, vår frälsare, skall uppväcka dig på den yttersta dagen. Det är det som är. 说话呀你 Ja, vi måste väl tala om att det inte blir någon föreställning. Vill du att jag ska ordna det? Ja, det vore bra. Vad fan trodde jag egentligen? Jag vet ingenting om de där människorna. Men skulle jag berätta för er hur ni ska göra ert jobb. Hur jävla naiv får man vara? Det är inte ditt fel. Vems fel är det då? Jakobsson har ju rätt. Hade det inte varit för mig så hade han ju levt idag. Allvarligt talat. Om det inte hade varit för dig så hade den här killen suttit på någon skitig toalett. Med sitt pundagäng. Förlåt. Det var inte meningen att vara cynisk. Men det jag har sett dig göra med de här killarna. Det överträffar allt jag varit med om under hela mitt yrkesliv. Det räcker bra för mig. Jag ska döda den jäveln. Ekman, det kan inte du. Vi skulle ha stuckit när vi hade chansen. Det var det vi sa från början. Det var det vi skulle ha gjort. Thank you.
Jo, du, Reina. Ja? Nej, det var inget. Jo, vadå? Nej. Men säg. Om någon ska bli... Eller om någon ska söka in på scenskolan... Kan han göra det då, eller... Även om han har suttit i fängelse? Ja då. Det spelar ingen roll. Bara man jobbar hårt... Så måste man vara bra också. De flesta söker ju jättemånga gånger. Gjorde du det? Ja. Hur många gånger då? 7. Oj. Varför frågar du? Blir det någon premiär? Nej. Det går inte. Inte utan Glenn. Det finns ett sätt. Premiär imorgon. Jag behöver din hjälp. Massor som måste fixas. Imorgon bitti lastar vi in dem i bussen så åker vi dit. Kanske var det dumt om jag sätter igång det här, men nu när jag gjort det så måste jag också genomföra det. Annars sviker de. Men hur skulle det gå till? Utan Glenn, det går inte. Jo, om vi tar hit Heike från Tidaholm. Fy fan, vad jag älskar teater! Heike! Tjena, grabbar! Jävlar! Hej, hej! Ser ni bilen där nere? Va? Det är hans facket, där ligger flygbiljetten. Vi skulle kunna spela hur många extra föreställningar som helst. Hörrni, nu har vi bara 3 timmar på oss nu. Nej, lås upp då. Vi har massor att göra. Den här då. Den känns väl något. Aldrig. Va? Aldrig. Jag har aldrig på den. Tack. Ja, vi får väl se då. Vad tycker du? Ja. Det fanns ett annat också, men jag tyckte att det här kändes helt rätt. Jättebra, låt det stå där. Det här är ju inte sant, för fan. Diego! Ja. Rätta motorn! Ja, titta! Ja! Varför inte det? Jo, men ha den här, kom igen. Du får den här. Ja, det är helt rätt. Ring där. Du får ta hit och ge talet, då jag. Är det den där? Det har jag. Men ta den där. Vad är det där? Reine! Reine! Hej! Hey! Hey! Jag läste om dig i tidningen. Ja. Hey, det var ju tack vare mig du fick där. Hey. Det är fantastiskt. Ja, jag tar det lugnt och väntar till du har sett någonting. Hej! Lycka till! Ja, tack. Fast säg inte tack! Nej, det betyder otur. Ja, förlåt, det har jag sagt massor med gånger. Hej. Grattis! Fullt hus för att se det här. Ja, det hade man inte kunnat tro. Nej, det hade inte du, va? Vi skulle kunna...